Hej och välkomna till Ludvigs Precision. Och i dagens lilla recension så ska vi gå igenom en ny kajak som jag var hämtade igår. Den kommer ifrån Cool Kajaks. Herren har ett par olika modeller. Det här är den minsta, Conger Ensits. Väger endast 21 kilo, så den är väldigt enkel och lätt att lyfta av och få taket. Jag har även tvåsitsen hemma, så vi ska ta en liten recension av den senare. Och den sista modellen, det är en ensitsare. Av lite större karaktär, så den är emellan den lilla ensitsaren och den stora tvåsitsaren. Skillnaden är att den har roder bak, så den är för lite mer långturer kanske. Vad får man med i köpet då? En ganska gedigen stor kajak. Tvådelad paddel, så man kan ställa vinkeln för hur man själv vill paddla. En ordentlig, mjuk och bra sits. Riktig spöhållare som man bultar fast här fram. Idag har jag satt mitt kamerafäste där för att kunna göra den här recensionen. Och även fram har vi ett förvarningsfack för torrvaror. Sedan finns det 6 stycken länshål som det är gummipackningar i. Längst bak har vi ett större fack med gummirem på för eventuell packning. Om man ska ut och tälta eller bara ut och vill ha med sig picknickkorg eller dylikt. Sedan är det ytterligare 2 spöhållare bak. Så det är en mycket komplett kajak. Och som ni ser, den är ganska bred över midjan. Så stabiliteten i den är helt enorm. Det ska vi testa bara vi kommer ut på vattnet här. Så jag plockar ihop den här och sen så ger vi oss ut en liten tur. På paddeln så sitter det gummiringar längst ut så att vattnet inte ska rinna tillbaka in på dig. Nu är jag 1,98 lång och jag sitter väldigt stabilt och skönt i den här faktiskt. Och den rör sig helt perfekt i vattnet. Det går att luta sig nästan 45 grader på den. Det minsta lilla håll så ska inte det vara något problem. Så det enda jag ser direkt nu som jag saknar ifrån tvåsitsen. På den satte infrästa fästen med gummiremmar på sidorna för att sätta paddeln fast på sidan. Och det är det inte på den här tyvärr. Så det är väl det enda negativa jag kan säga egentligen. Då tar vi och fäster paddeln bak i remmen där istället. Och stå upp i den. Det fungerar utan bekymmer egentligen. Den är mycket stabilare än den första typen av sån här kajak jag köpte.
Den var lite väl vinglig för att stå upp i. Men den här känns helt okej. Det är inga bekymmer alls. Så det var ju dumt att jag inte tog med mig fiskespöt när jag ändå var ute. För det har varit lite trevligt att testa. Så det är en friluftskajak till för jakt, fiske, småturer. Där man vill ha något stabilt och bra och inte har plats att ta med sig en kanot. Och vill ha något stabilare än en klassisk kajak egentligen. Så tack vare sin stabilitet blir det lite vågigt. Det har ingen större betydelse för den parerar vågorna. Linjerna på den är väldigt bra så den flyter fint i vattnet. För mig, jag har kunnat tänka mig haft en något längre paddel. Den är i kortaste laget, i och med att midjan på kajaken är så pass bred. Så hade den inte skadat för man drar upp den lite grann för långt. Så det är väldigt lätt att bli lite våt utav hela turen. Läser man lite grann på det här som i jakt- och fiskesyfte på vår och sensommar, höst så är det att rekommendera att ha våt eller torrdräkt på sig för av säkerhetsskäl åka i vattnet när det är lite kallare är ju inte någon vidare bra idé. Det första gången vi var ute, jag och en kompis här i den här säsongen och jagade bäver. Då frös vattnet på paddlarna så hade vi åkt i den gången, då hade det blivit riktigt kallt. Paddla bort lite grann här och se om vi kan hitta något lite trängre ställe. För kajaken tar 150 kilo cirka. Men även om man lastar den till max så kommer den att hålla sig ganska bra över vattenytan. Så frigången under är helt genial på den här för det finns ingenting som sticker ut under. Man har inga problem att ta sig in i trånga små utrymmen där det är väldigt grunt vatten. Här har vi en vasa. Vi kan se om vi fastnar, vad jag tänkte säga. Det hördes säkert ganska väl att den gled vi rakt över. Så kajaken går inte ner mer än, kan jag säga, max 10-15 cm under vattenytan. Så man tar sig i stort sett överallt där det finns vatten och även om det är så att den tar i lite grann under så är skrovet så pass robust så man kan skjuva sig fram och den glider ganska lätt i sådana partier där vattnet inte håller riktigt rätt höjd. För övrigt så är den fruktansvärt lättmanövrerad. Det är inga problem alls att styra den här. Här har vi ett väldigt stenigt område. Vi ska se om jag... ...10 cm glider den förbi utan bekymmer, utan att ta i stenarna. Den går inte djupt.
som i det syftet vi har använt tvåsitsaren. Vi har varit ute och jagat bäver. Det går att smyga sig så pass tyst med de här så bävrarna har inte ont av det. De reagerar inte på att du kommer. Utan tänker man bara lite grann på hur man paddlar så glider man fram genom vattnet i stort sett helt tyst. Så för alla er där ute som söker någonting för bäckar, strömmar, sådana ställen. Det här är en ypperlig produkt som fungerar utan bekymmer för de flesta andra mål på vattnet. Herren som jag köpte den här av, han har den större modellen av ensitsare. Och han har gjort en egen liten uppfinning till den. Så han har monterat på en 12 volts elmotor. För de tillfällena som han sa själv åker nedströms i en älv. Och ska man tillbaka upp, då kan det vara väldigt skönt. Men det var lite småpill bara och sen så satt motorn på sidan. Så det, man kan bulta på och gänga in i stort sett vad man vill i kajaken för att specialanpassa den till sina egna behov. Så det jag kommer att göra med den här framöver, det är att göra klart för en bipod till mitt gevär så jag kan sitta ner med fullt stöd på geväret för perfekta skott. Det var väl det jag hade att säga om den här. Tack vare vikten så den här är ju definitivt inga problem att lyfta av och på ett takräcke på en bil. Tvåsitsen väger 38 kilo. Den blir ju lite tyngre. Men tack vare att det är bra balans i den så är det inga bekymmer att lasta på den på ett takräcke själv heller. Så möjligheterna finns för allting i serien av Cool Kayaks. Tack för att ni har tittat och hoppas att ni har fått med er någonting bra utav den här turen. Har ni frågor, det är bara att skicka mail eller gå in på min hemsida www.ludvigsprecision.se. Där står alla kontaktuppgifter till mig. Och behöver ni ha tag på min säljare så hör av er till mig så ska ni få alla kontaktuppgifter. Om ni inte fick med er det i början på den här filmen. Tack för att ni har tittat. Välkomna åter.